be the same, but that's not important. Eftersom klockan är 6:30 så drar vi igång det här och gissa nu då. En ny kombination igen. Mm. Det är alltid så spännande. Det är Martina och Jörgen och David. Ja, ja David, nu är du ganska spänd va? Behöver jag vara det? Ja. Jaha, okej, vad är det som ska hända då? Vi har förberett lite grejer. Det är roliga utmaningar. Här kommer hon, hela din familj. Jäklar. Här. Ja. Mm. Nej, jag tror det är inget att oroa sig för. Nej. Säger jag även till lyssnarna. Men det här är bra att förnya sig ibland ju. Ja, det gör att man är på tårna. Mm. Mm. Men det är lite nervigt att sända. Det är ändå live radio, det får vi inte glömma bort. Nej, det får vi inte glömma bort. Det är inte bort. Bara oss tre det handlar om. Nej, det finns inget. Det är ju lätt att glömma bort det. Att det inte bara handlar om oss som sitter i det här rummet. Det är jättesvårt. Ja. Ja, det kan man råka glömma ibland. Ja. Men det är fler alltså som är med i det här. Det är många som lyssnar. Kanske inte prick nu att alla har vaknat. Nej. Men ni som är vakna, ni är ändå här. Vi är glada att ni är med oss. Ja, det är välkomna. De som vaknar nu, de jobbar nog antagligen med större maskiner, tror jag. Tror du det? Ja, i utomhusmiljö. Ja, att de ska ut i skogen kanske och skala träd. Ja, alternativt någon trädgård eller en gård. Eller... Ja, just det. Ja. Någon just slags, det. Eller är det någon vägbyggarbetsplats? Ja. Eller något sånt. Och så finns det de här som har jädrigt långt till jobbet. Mm. Som måste gå upp tidigt och köra länge. Långpendlarna. Ja, de är ju kanske våra bästa vänner för de hinner lyssna så länge när de sitter i bilen. Det är positivt för oss. Ja, ja exakt. Exakt. Jag behöver lite positiva saker. Jag har ett sånt jävla morgonhumör som man vaknar med. Och jag vet inte riktigt vad det är bra för riktigt. Nej, det här känns som att du öppnar med väldigt stora frågor. Jag öppnar med 2 S. Ja. Jag vill gärna ta tag i båda. Det tycker jag. Men jag har inget smart att säga om det just nu. Så jag tar in Simon. Och sen så återkommer vi till dina livsfrågor. Simon, precis. Jag trodde du förväntade dig nu att jag skulle ha något smart att säga. Men nej gud, det förväntar jag mig inte. Nej. Nej, bra, för det är alldeles för tidigt morgonen. Jag vet. Bara konkreta händelser av saker runt om i världen. Ja, det kan jag leverera, det kan jag alltid. Ja. Låt höra. Ja, P3 Nyheter den här morgonen, vi börjar utrikes. En båt med flyktingar från Afrika har sjunkit i Arabiska sjön utanför Jemen. Minst 42 personer har drunknat och ett 30-tal har räddats av kustbevakningen. Det finns fortfarande inga spår efter flygplanet med 239 passagerare som försvann mellan Malaysia och Kina i helgen. Minst 2 av passagerarna på det här planet ska ha rest med stulna pass. Och nu utreder den thailändska polisen en liga som misstänks handla med just stulna pass. Den här morgonen kommer det handla en hel del om att jobba delade turer. Alltså 2 arbetspass på en dag med en obetald paus mellan. Jag är ju inte med min familj, inte med mina barnbarn, inte med mina vänner, utan jag är på mitt jobb. Säger Lisa Johansson som jobbar delade turer på ett äldreboende i Luleå. Du kan läsa mer om det här på vår sajt. New York verkar vara en drömstad för många. Hela var fjärde stockholmare skulle helst vilja bo där, visar en undersökning som Stockholms handelskammare har beställt. London är drömstaden för 12% och Stockholm kommer först på 3:e plats. Andra nyheter den här morgonen. Stora företag i bemanningsbranschen anklagas för att strunta i kollektivavtalen. Och The Mauler är tillbaka i Sverige. Hör om Alexander Gustafssons planer efter MMA-segern i helgen. Det är mycket annat i P3 Nyheter som serveras av mig varje halvtimme från och med nu. God morgon! Morgonpasset i P3. Älskar Hello Black med The Man i morgonpasset i P3. Först och främst vill jag säga att alla ni som är vakna och lyssnar på programmet nu, oavsett vad ni jobbar med, är varmt välkomna. Vi kan inte dra upp varenda yrkeskategori när vi drar exempel på folk som är uppe den här tiden. Det går inte. Ja, ni glömde industriarbetare. Ja. Vi får många sådana nu. Städerskor, alla får vara med. Ja. Alla är varmt välkomna. Ja. Vi tänkte bara inte att vi skulle rabbla varenda yrke. Men vi kan göra det någon morgon också, men då måste vi förbereda det. Ett yrkesupprop sådär vid 6:30. Absolut. Det är en bra idé. Mm. Nej, idag är jag så ny
nyfiken på det här explosiva humöret. Ja, just det. Här, men, som sitter här med, hos herr Druid. Jag kan ha ett väldigt ett jäkla morgonhumör när jag vaknar. Och det är väldigt irriterande för att det är inte på någonting. För det är ju bara när man vaknar så du är man irriterad. Du vaknar och är arg, är det så? Ja, och då är det väl då är det ju så här, då trivs ju inte kroppen med att leva egentligen. Nej, den, bara, den försöker fly ju. För om den blir förbannad av det den vaknar upp till, då är det ju inte något som är bra. Nej. Egentligen. Då, är det ju, då trivs det ju bättre i sömn. Ja, oja. Men får jag fråga, du vaknar och är så här direkt arg, eller vaknar och sen bara... Nu blev jag arg. Alltid varit. Alltså så fort man, när man ja men vadå när man var liten sov i bilen var framme vaknade och dörrarna slog igen direkt bara skrek ut i högan sky. Det är ingen som har sagt det till dig idag, men de hade en strategi i din familj att ge sig av från bilen när du sov i den. Man vaknar med att dörrarna slås igen i all hast. Och sen bara ett vilt viftande skrikande in i bilen. Någon som flyr över ett fält mot någon okänt mål. Get down! Ja, exakt. Ja. Alltså, det kan ju vara det också. Det kan ju ha satt sig. Mm. Men var det någonting som förstärkte det här i morse? För i morse så kom du in här och var såhär, okej, det var... Det blev jävligt dåligt. Jag skulle allting. Leta efter en svart tröja. Jag bor på typ 50 kvadratmeter. Mm. Saker kan inte försvinna. Och du bor man. Också i ditt eget hem, va? Jag bor också i mitt eget hem. Ja. Så du känner till saker och ting, vet vart du jag ska borde leta. Känna till. Det finns tre ställen som plagg kan vara på. Mm. Och den var inte på något av de ställena. Då är det så här, ja, då blir jag ju förbannad på det. Så bara, vad kan ha hänt? Och sen, så blir jag irriterad på att det inte någon annan blir irriterad på. Så blir jag irriterad på mig själv. Ja, just det. Ja. Det är som en ond spiral. Men argumenterar du också med lägenheten? Alltså, pratar du med garderoben? Men vad har du gjort? Alltså, har du sådana utfall? Jag beror på vilken nivå man är på den här argskalan. Vilken nivå var du på? För jag upplevde att du var på en... ganska hög nivå idag. Inte så, men nu blev det mer det utmynnade mer bara i hetsigt beteende tror jag. Inte så mycket aggressionssägningar utan bara så här slita. Du måste i också ta hänsyn till att någon ligger och sover där så du kan inte bara. Exakt, exakt. Nej. Det kan man också bli irriterad på. Ja, absolut. Så att, det är störigt. Finns ju grejer att ta på med. Verkligen. Hur påverkar det här din bilkörning? Nej, ingenting. Alltså det var ju lugnt. Var det? Ja, jag sköter mig allt det där. Ja, ja. Ja, jo, det vet vi ju. Perfekt för det. Men jag bara undrar varför vad finns det att vara irriterad på? Varför är man irriterad när man vaknar morgon? Är det bara för att det är så skönt i sängen? Och hur ilandet är inte det då? Och bara blir irriterad på en sån sak. Jag tycker att det är spännande. Ja, det är spännande, men är det inte mer så här biologiskt förklarbart än så? Hur då menar du? Ja, men när hjärnan sover då stänger alla synapserna av och då går det så här pulser i takt genom hjärnan så här, och det är det som är återhämtning. Och så har du någon liten synaps som sitter och fulkör själv så att säga, som alltid är trött, som inte går med i den här takten. Alla ska gunga i takt i armkrok liksom. Du har en sur liten hjärncell som det bara... kanske den här lilla jäveln som har hällt i sig energidryck. Ja, exakt. Ja, just det. Det kan det ju vara förresten. Du dricker mycket aj. Så ja, fast bara på morgnarna. Ja. Ska vi ha en liten hälsoutredning? Det skulle ju vara jätteintressant för alla oss att få ta del av hur du mår egentligen. Det är någonting som är intressant också. Finns det i Sverige att man kan gå och bara så här, göra en check-up? Ja. Som det finns så här, på serier och filmer från staterna. För att min kille, i hans jobb så får de göra det. Ja. Typ en gång per år att det är så här, och det här är så, nu bjuder vi er på det här fina en hälsoundersökning, så får de gå och liksom kolla av värden och Det låter som han inte alls har varit uppskattande egentligen. Jo, han har det, men jag tycker att sånt för, men jag bara, jag vill ha julbord. Lite så, de får allt på det här jobbet. Jag tror att han har gått på de där undersökningarna och jag säger fine, jag tycker att det är läskigt. Eller jag är en sån hypokondriker som inte vill få reda på saker. Nej, men så att jag blir så här, ska du verkligen gå? Lycka till. Ja, exakt, men man vill ju ändå så här göra en sån. Du står stark. Ja, riktigt skönt att luta sig mot dig där. Men du kanske ska göra jag en sån vet då. Inte. Hur går det till? Jag vill ju åka igenom någon maskin så här som bara skannar av en. Så bara, nej, det var inte någonting. Skriver ut något resultat där. Men det kan man ju, sån här full kroppsscanning. Men det är ju ganska dyrt. Det är dyrt, tror jag, som 17. Det då tror får du reda på när du estimeras dö och allting. Är det sant? Ja, alltså då är det så här, då får du ett dokument att följa bara. Ät inte rött kött 19, eller ja, inte på 1900-talet kan du inte. Nej, men 19 april 1972. 19 april. 72, känns vad jag optimist. Det får du, då får du vara glad.
idag. Ja, faktiskt. Nej, men jag ville bara veta varför man är irriterad på morgonen. Ja. Finns det någon sån scanningsapparat man kan åka igenom? Eller finns det några teorier? Bara? Nej, ja. Men den grejen, är du beredd att prova en, lägg om din livsstil då? Eller vill du bara säga, ja, jag vill veta varför så att jag kan förklara när jag är arg? Nej, jag är nog väldigt kompromisslös när det gäller det. Jag vill inte göra så mycket alls. Prova sig okay. Nej. Nej, för då tänker jag, om man gör en sån hälsoundersökning så kan det ju mycket väl vara så här att de bara, du måste, ditt kolesterol är skjutit i höjden, du måste, och då kommer du vara så här, jag skit väl jag i. Ja, fast ja, nu är det ju lätt att säga så. Ja. Men sen när man får det beskedet och det blir en verklighet för en, då blir det nog jobbigt. Innan så är det så här, ja men vadå, jag vill bara veta hur det är att leva exakt så som jag gör. Tips. Ja. Ja. Och sen kanske man ändrar sig. Ja, det kommer man att göra. Men en sån, någon helkroppsgrej skulle jag gärna vilja göra. Ja. Som ja. Charlie Sheen har gjort i något avsnitt. Är det här något du ber lyssnarna om? Skicka in. Är det någon som har en sån där scanner? Vi kan skjutsa in David i. Kanske det nya så här, vardagsrumssolariet. Ja, men någon kanske har några bra tips på vad de har gjort. Mm. Ja. Ja, exakt. För att det är ju hemskt, tänker jag på också, när man går och tar reda på vad man borde ha mindre av och mer av i livet. Det är ju att det är aldrig någonting som man vill ha mindre av och aldrig något man vill ha mer av. Man vet ju det. Alltså om du går till läkaren och får reda på det här, din morgonilska, den beror på att du äter god mat. Kommer du reda på, det kommer aldrig liksom vara så här, det är det här att du... jag vet inte. Går upp till, du måste börja få betalt utan att jobba. Det är det enda vi kan komma fram till. Jaha, det var tråkigt att höra. Vad är det miss på det då? Vi kommer prata med staten här och du kommer alltså att få utbetalt medborgarlön. Jag ser här på resultaten att du skulle må bra av en väldigt, väldigt hög lön. Ja, exakt. Utan att du behöver göra något. Den doktorns nummer. Ja, gärna. Den vill alla ha. Skicka in det till 72250. Linnea Henriksson med Du söker bråk, jag kräver dans. Nu ska vi, eller vi ska inte, vi har ringt upp till Matilda i Arvika. Halloj. Hej. God morgon. Hej. God morgon. Hur är det i Arvika idag? Jo, det är bra. Lite, det börjar bli just nu. Ja. Mm. Ja. Det är dags. Det är dags. Är det lite vårkänsligt i Arvika? Lite. Jag älskar uttrycket vårkänsligt. Mm, det är känsligt, men det är ändå vår. Mm. Jag var i Halmstad i helgen. Där var det vår. Jaså. Här är det ju inte så vårigt. Men hur var våren i Halmstad då, om man får fråga? Det var som sommar nästan. Nej! Jag satt ute i tröja utan jacka och käkade middag ute. Nej, men det var härligt. Alltså, vad pratar vi för gradantal här nu? Nu vill jag ha en 12, full... 12, tror jag. 12? Oj, oj, oj. Ja, det är svensk sommar. Ja, det är det ju. Ja, absolut. Ja. Nu springer man ut med handduken och lägger den på solstolen. Ja, visst. Och är beredd att springa in när det börjar regna och alltihop. Ja. Ja, ja. Ja, så du har fått lite sommarkänning. Men nu är du hemma i Arvika. Ja. Vad ska du göra idag? Jag ska jobba. Ja. Med? Och sen tränar jag eftermiddag. Ja. Det är väl det. Vad jobbar du med? Jag jobbar på vattenkraftverk, kan man säga. På kommunens som äger då, vattenkraft. Jaha. Det är ju stora maskiner. Ja. Vad gör du då? Jag gör lite administrativa saker. Jag har läst miljövetenskap. Så håller på med lite miljöcertifiering och lite sånt. Mm. Du är ju jätteviktig person. För Arvika kommun. Ja, jo. Vet inte om det är en kommun. Jo, det är det nog. Ja, det tänker jag. Tänker, det lät så bra. Ja. Arvika stad i alla fall. Ja, precis. Ja. Men du har ju också ett stycke kärlek någonstans i landet. Ja, det har jag. I Karlskrona, i Blekinge. Mm. Och det är, hur långt är det dit då? 57 mil. Ja, det är väldigt långt emellan er. Hur ofta ses ni? Ja, vi ska försöka ses varannan helg då i Halmstad, för hans föräldrar har hus där. Jaha. Men nu gick det 3 veckor emellan, så det är lite olika. Ja, okej. Okay. Men funkar det bra, tycker du? Känns det som att det här kommer hålla livet ut, eller är det så här, vi testar ett par helger till? Nej, det kommer hålla livet ut. Det kommer hålla livet ut, vad bra. Mm. Men vad har ni för plan då, att liksom komma närmare varandra eller att ha ett distansförhållande? Nej, jag söker jobb i södra Sverige. Okay. Det är mer i väntan på ett riktigt jobb, höll jag på att säga. Okej, okay, jag fattar. Jag fattar. Ja. Du, vad heter din pojkvän? Han heter Arjen Järbyn. Och du vill spela en låt som han, en favoritlåt som han har, eller?
Det var nog från början min favoritlåt och sen blev det vår låt lite. För vi träffades förra sommaren. Och då blev ju den här låten väldigt populär och filmen också. Mm. Så det är vår låt. Ah, okay. Ja, okej. Mm. Mm. Vilken låt är det? Det är Valborg med Håkan Hellström. Ja. Du, vi tar och lyssnar på den då. Ha en fin dag. Hälsa Arjen. Ja, gör det. Ja, så jag ger en god morgonhälsning. Ja, visst. Självklart. Ja, det är det. God morgon, snälla. Jag älskar dig. Vad gulligt. Ja, faktiskt. Det var jättefint. Gött att få det där via radio. Ja, var det snuttefjun du sa? Nej? Nej, vad sa du? Snusse. Sussa. Snusse. Okej. Okay. Ja, okej. Okay. Ja, okay. Ja, då har vi analyserat det. Vi lägger oss inte i det där. Nej, det gör vi ju verkligen det inte. Det där var ju mellan er bara. Vi ska inte be ut det här. Nej. Det var er grej. Ja. Okej, okay, då kommer Håkan Hellström här. Ha det bra, ja. Matilda. Ja. Tack så mycket. Hej. Håkan Hellström, Valborg, det var Matilda från Arvika som önskade till sin pojkvän Arjen. De bor 60 mil ifrån varandra och ja, det blir trökigt ibland naturligtvis. Ja. Men, man kan ju, men det, jag tror att det här kan uppmuntra förhållandet. Jag tror att det är bra att önska låt till sin partner. Det tror jag försöker säga. Ja. Så. Ett lätt sätt att liksom... ställa sig in. Ja. Det är svårt att hitta en uttryck för det. Att, få, att bli populär eller på att säga, i sitt eget förhållande. Det verkar jättekonstigt. Ja. Det är man väl redan. Men, ja. Ja, men om man inte är det. Ja, om man har gjort satt i onåd på något sätt. Kanske elda upp någon klädesplagg i vredesmod på morgonkvisten. Ja. Ja, exakt. Då går det ju bra att gå in på morgonpassets hemsida ju. Ja, verkligen. Sverigesradio.se/Petra. Så klickar man sig fram till morgonpasset. Där finns ju önska låtformuläret som är så populärt. Ja. Så omhuldet. Folk går ju liksom man ur hus och pratar om det där formuläret. Jag har hört på ett café här i helgen. Två ungdomar som sa, det här formuläret, har du försökt att använda det till något annat någon gång? Nej, det går ju inte. Det går ju bara önska låtar. Ja, det är så bra att ha en grej som man kan göra. En sak med nu för tiden när vi har vår telefon. Man kan göra allting i telefonen. Så. Och sa den andra att jag brukar smsa in mina låtönskningar. Och då bara... Nu säger jag rakt över bordet. Nu har jag sagt det. Kommer smsa. Ja. Det gör det alltid. Ja. Alltid. Men det är formuläret som gäller. Det fattar jag själv. Ja. Det framgick va? Ja. Kartellen och Syster Sol med Fallen Ängel. Simon. Martina. Du, nu vill jag gärna ha lite nyheter, tack, på förhand. Det ska du få. Det ska bland annat handla om att MMA-stjärnan The Mauler är tillbaka i Sverige efter segern i helgen. Och nu har Alexander Gustafsson nya planer som vi ska få höra om. Men P3 Nyheter klockan 7 ska börja med manifestationer efter helgens misshandelsattack i Malmö. P3. Ett stort bråk mellan höger- och vänstergrupper i Malmö ledde ju till att flera personer hamnade på sjukhus igår morse. Och det här ledde också till demonstrationer mot våldet i Malmö och Göteborg och i Stockholm där 500 personer samlades igår kväll, bland annat Sara och Sanna. Därför att jag tycker det är väldigt viktigt att visa direkt och snabbt att våldet från nazisterna och rasisterna är ett hot som vi måste reagera mot. Vi är väl här för att visa solidaritet, tycker inte om nazism och tycker det är väldigt viktigt att stå upp för det här. Tre män är anhållna och misstänkta för mordförsök nu efter attacken i Malmö igår morse. Inte ett enda spår har hittats efter planet som har försvunnit utanför Malaysia. 239 personer ombord skulle till Peking när det försvann i helgen. Reporter Per Liljas har det senaste från en presskonferens i Kuala Lumpur. Ja, de berättar att det är nu ett stort område. De har utvidgat området som de söker. Och det är både i Sydkinesiska havet och i Malackasundet. Och det är ungefär en 9 mils radie som de skannar över. Att jobba delade turer, alltså två arbetspass på en dag med en obetald paus mellan, det är något som många säger har blivit vanligare. Och trots att flera kommuner har lovat att ta bort de delade turerna så finns de ändå kvar. Till exempel i Jönköping där Laura Rivero jobbar som undersköterska. Det är en hel dag på jobbet om man inte ska åka hem eller man bor nära. Men jag bor ju inte så nära så att... det är inte värt att åka hem för det tar den tid det tar. Ungefär 2 gånger i månaden åker Laura Rivero till jobbet tidigt på morgonen men kommer hem först framåt 9 på kvällen. Hon jobbar nämligen delad tur och har drygt 3 obetalda håltimmar från lunch fram till nästa pass. En ofrivillig fritid, säger hon, då hon bara blir kvar i ett litet rum på jobbet.
Men oftast då blir det att du lägger det här? Ja. Men det enda problemet med det här är att du kan ligga och vila, men du hör, personalen hörs från andra sidan. Laura är en av runt 150 000 som uppges jobba delade turer i Sverige, kanske vanligast inom äldreomsorgen och hos de som kör buss. Och så gott som alla riksdagspartier är eniga om att kommunerna bör minska de ofrivilligt delade turerna. I till exempel Luleå lovade man inför förra valet att ta bort dem, men det har inte gått, förklarar Yvonne Stålnacke, socialdemokrat och kommunstyrelsens ordförande. Det är vi väldigt ledsna för, att få bort de delade turerna än vad vi trodde. Reporter här, det var Marcus Eriksson. Och om du också har jobbat delade turer får du gärna berätta mer för oss. Gå in på sverigesradio.se/p3nyheter. MMA-stjärnan The Mauler är tillbaka i Sverige efter segern i helgen. Och nu säger Alexander Gustafsson att han drömmer om en ny titelmatch mot John Jones som han förlorade mot i höstas. Det är det jag drömmer om. Det är därför jag vill ha bältet. Det är mitt mål. Det är liksom min dröm. Om du får välja helt själv, när skulle du vilja gå den matchen och var i världen skulle du vilja gå den? Jag vill ju gå den hemma i Sverige, såklart. När, det spelar ingen roll. Så det beror på helt när de vill att jag ska tävla. Reporter här är Radiosportens Mikael Widerberg. Det blir en solig dag längst i söder, men över norra Götaland och i Svealand drar en del regn förbi. Södra Norrland får bra solchanser, i norra Norrland drar molnen in under dagen och fjällen får snö och blåsigt väder. Från 10 grader längst i söder ner till någon minusgrad längst i norr. Morgonpasset i P3. Älskar ni musik.